Farna tjej och sjöng en blus och fulen. Och lika faktiskt dig, så jag stannade en stund. Och lät i min bil som löp förbin. Kanske är det vackert, kanske är det stort. Att få offra sig för något man vill. Yeah.
boy. Nilla Nilsson. Om ni lite avgör till helsingborgare, vad fan tycker ni då om Kristianstadbor? Det är helt okej, för de har ingen fotbollslag. Tjejer finns ju, fotbollstjejer. I Kristianstad, ja. Ja, men de ligger liksom längst ner. Och vi vet ju vem som vann serien.